Vem kan du vara? Ja, jag tror jag vet. Haha, hej alla glada! Här har ni mig! Vi tar väl och drar igång. Tjena, tjena. God morgon, god morgon. Eller god förmiddag.
Ska se hur långt vi hade kommit på detta. Jag tror att vi hade kommit till en ny karta. Och vi hade attackerat och tagit över 3 av fiendens baser. En armory, en telegrafstation och en supply depot. Så nästa steg är att vi på något sätt ska ta oss in i fiendens bas. Vi kommer alltså här uppifrån. Kom uppifrån höger. Tog oss ner hit, besegrade den här basen. Här nere hade de en bas. Och här har vi precis klarat av. Efter att vi klarade denna så öppnades den här vägen. Så nu kan vi smyga ner i den här skogen. Eller kan man gå åt vänster här? Fick vi någon ny gubbe förra gången? Vi fick en gubbe som kan skjuta artillerield. Så han är med i vårt team nu. Just det, vi fick en ninja också. Vi fick en ninja. Toby Cage. Stinger, det är artilleriet. Men det är väl inget mer att vänta på här. Vi går så vidare. Tror inte att vi ska in här igen, va? Nej. Vi kan göra så här förresten. Vi kampar igen. Jag tror att Brian har ett svärd som han kan lägga ifrån sig. Storage. Brian. Han har en Chaos Edge. Den verkar ju fungera. Verkar vara ett starkt svärd. Så han kan lägga ifrån sig sin Claymore. Här nere har vi inte varit. Här vet vi inte vad som väntar. Någon som väntar på oss.
Watch out everyone. Flare has warped us into her mystical world of illusion. Nej, just det. Den här Flare-personen pratade om en kolossus förra gången. Undrar om vi kommer stöta på den här kolossus. I alla fall. Hades Angel. Oavsett vad vi gör här så kommer vi väl få fightas mot den. Kan vi gå åt vänster? Vem är detta? Shelly? Hur uttalar man det där namnet? Gud, vem kan det vara? Ja, jag tror jag vet. Haha, hej alla glada! Här har ni mig! Shelly. Lacusomacus. Shelly Lacusomacus. Ska vi se om den här Shelly joinar oss. It's an imaginary forest with no exits. Måste fightas mot den där stora fienden.
mängder. Fienden gjorde inget i alla fall. Men undrar om det hade hänt något annorlunda om vi hade börjat med att gå neråt. Då hade vi kanske inte träffat Shelly. Vi kollar i kampen. Vi har inte Shelly i vårt team. Shelly. Antingen så man kanske måste vara ännu mer god för att god eller ond för att hon ska joina. Hur som helst, vi har inte så mycket mer val än att anfalla här. Mission. They may be monsters, but we must consider them as any other foe fighting for the Empire. These creatures won't retreat. We must kill all of them before we can escape. Så vi ska döda allt. Inga konstigheter. Bort med allt. Han hintar om att det är odöda saker, så att vi kanske kan använda magi mot dem. Vi har någon magi som vi inte har kunnat använda så mycket. Vad har han för något? Zombie. Zombies. De här har vi inte sett innan. Bagfall. Den här har vi inte heller sett. Zombie. Vad är det här? Skeleton. Den här har vi inte heller sett. Massor av trevliga fiender. Durahan. De här har vi sett, tror jag. Skeleton. Skeleton verkar slå hårt, men inte ha så mycket defense. Ganska långsamma också. Kartan ut i övrigt. Vi kan gå här nere. Vi kan gå i mitten. Vi kan gå uppåt. Kanske ska dra oss uppåt då. Kanske de här nerifrån kommer att dra sig upp här. Står vi här och väntar på dem. Får se vad han hittar på. För sig, han går ju ner där. Nej, vi försöker dra oss uppåt, det gör vi. Flygande kommer rakt fram. Kommer komma fram om 2 eller 3 turns. Thank you.
tror att vi håller alla våra gubbar på samma ställe. Vi sprider inte ut oss. Några drar sig neråt. Det får de göra. Undrar om han kommer fram nästa turn. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Jajamän, nästa turn kommer han fram. Och då kan vi börja slå tillbaka. Han kanske kommer fram med tre flygande. Det är intressant. Vi vill att han gör första draget. Vi flyttar bort magiken dit. Vill helst att han ska börja. Kommer han vänta med sina flygande nu? Våran flygande går upp och vilar lite. Vem mer ska flytta sig? Stinger. Dora. Nu kommer han. Han når inte fram riktigt. 14. 1, 2, 3. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Han når ju fram. De där kanske når fram. Eller så har de lägre movement när de flyger över skogen. Borde de inte ha. Vem anfaller här då? Chishi. Här fick vi se den här bagfoll. På någon slags drak liknande sak. Fram är nästa. Ja, de når inte fram. Kan vi nå den på något magiskt sätt där? En ruta fram, en ruta snett. En ruta fram, en ruta snett. Nej, den når inte. Har vi någon som kan anfalla tre rutor?
skulle vara Eris då kanske. Om Eris kastar Magic Turn Undead. Den här har vi inte lyckats få att fungera ännu. Fast han kan inte kasta den här då. No target, han når inte. Men den kan vi testa, Turn Undead. Jag tror att den funkar på odöda saker, eller döda saker. Skelett, zombier. Okej, ingen attack på den. Når vi fram på höger sidan? Det gör vi faktiskt. Han kommer göra två drag till. Vi har några till som kan flytta fram. Ska Brian hoppa fram hit kanske? Eller du? Toby Cage tål inte mycket. Brian tar ett steg fram. Når inte riktigt ända fram. Den kan vi inte göra någonting med, vi når inte. Men nästa turn kommer vi kunna börja göra grejer, tror jag. Kan vara så att vi måste vänta på att han åker fram först. Den lilla armén här nere blir lite halvt jobbig. Så, våran turn. Stinger når faktiskt tre rutor. Den här når också tre. Men vi når inte fram till fienden. Fienden måste göra sitt drag först. Precis utan räckhåll allihop. Vi väntar. Vi gör någonting här uppe istället. Eller kan Dora göra något? Nej. Vi börjar här. Brian fixar den här. Thank you.
här är starka. 23 skada. Jag tror att vi måste börja hela direkt här. Kommer nästa fram så är risken att vi blir mosade. Hela in. Kommer nästa. Går på Ain. Den förra krittade. Har vi tur så dodgar. 18 skada. Okej, det var inte lika farligt när de inte krittade. 29. Då borde vi överleva nästa attack. Nu kan vi... Vänta med bombarderandet. Hur långt kommer den? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 12. Funderar liksom på vart han kommer flyga. Kommer han flyga till Ain eller kommer han anfalla Eris? Okej, vi gör en attack här då. Vi gör en attack. Vi börjar ta bort någon utav hans... Du sidekickar på den. Han upp. Han går på Ain. Ain borde klara den här smällen. Yes, bra. Perfekt. Inga fler flygande. Börjar vi med att hela Ain igen. Vad håller de på med? De fegar ur. De fegar ur. De springer tillbaka. All right, men nu är vi med. Nu är vi upphelade. Då kan vi gå på dem här. Var har han sina... Han har två gubbar där.
med som väntar. Fyra gubbar där nere. Fixa med vanliga attacker. Ain kan få gå fram. Hur mycket har han kvar? Två. Petar vi lite här. Och så flyttar vi våra två flygande, eller våra två skjutare. Våra två skyttar, heter det kanske. Då tar vi fram här uppe. Movement 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Låt honom flytta först. Resten av armén får dra sig ner hit mot dem där. Vad var det för någonting förresten? Det var zombie, Durahan, skeleton. Det kan hända att den armén längst ner patrullerar fram och tillbaka. Vi får en helare där uppe. En helare där nere. Ska du hitta på då? Du får gå där uppe också. Nu når vi fram. Vänta nu, stod det 0 av 5? Den har 5 HP. 5 HP. Okej, skeletten tål inget. Man kan peta på skeletten så dör de. Okej,
Men de andra fienderna verkade tåla mer. Teamet här nere kan ju kanske dra sig upp diagonalt också. Vi når fram med Geda, men vi väntar på hans turn först, tror jag. Han får göra första draget mellan gubben. Okej, vem flyttar vi? Vi flyttar Dora. Och nu får han flytta fram. Då kan vi gå på attack. Durahan, en skeleton och en zombie. Våran flygare når inte riktigt fram där. Vi väntar med flygaren. Defend. Är det likadant igen? Nu väntar vi på honom. Vi flyttar fram resten här först. Det var klantigt att gå fram så långt. Zombien kan vara sugen på att gå hit. Så att vi gör... Ska vi göra ett... förebyggande drag här. Vi går ner med våran Geda som är lite starkare. Ställer oss här. Anfaller neråt vänster. Vad når vi att göra nästa turn? Vi kan springa ner och skjuta på den. Jag tror vi gör så. Jag tror att det här är bästa draget hit.
Anfall neråt vänster. Gör för drag med sin zombie. Du kan gå fram i alla fall. Når ingenting härifrån. Eller vänta. Når taget. Defend. Gick upp dit. Kan vi mosa han nu, va? Nej, inte riktigt. Om du når, det gör du. Katapult. Bolt. Kanske dra en bolt här. Två utav hans. Vi kommer kanske få bort skelettet. Vi gör så här. Det här är bra. Vi får förhoppningsvis bort skelettet och vi gör skada på zombien. Vi lägger lite artillerield. Flyttar vi bara ner. Du når inte att göra något här, men du ställer dig här. Så, nu är det våran turn. Nu vill vi väl helst få bort Durahan så inte han ställer till med någonting här. Och Toby Cage. Hur löser vi det? Det gör vi med Ryan, det är väl säkraste kortet. Skada, jag tror det i alla fall. Vinna detta nu. Toby Cage. Nej, inte du. Stinger. Dra dig iväg ett skott. Den var lite oväntad. Zombien dodgade skottet. Och en smidig zombie. Får vi dra en pil i den också? Vi hade en bra taktik på den här, så att det blev aldrig någon riktig fara.
vi får behålla Griffin-emblemet. Man brukar ju se kommentarer från fienden, eller från våra gubbar i slutet här nu, om det är någon som inte tycker om vårat emblem. Inga kommentarer från vårat team, så att de är nöjda. Här har vi den där mystiska varelsen. Since you are naive like children, let's play a game. How about treasure hunting? I have hidden a crystal in this forest. If you can find it, I'll let you go free. Ska vi leta efter en kristall? Jag ser ju en kristall där inne. Då finns det väl en hemlig lucka någonstans. Okej, vi kommer ut. Har vi en väg ut här? Även här uppe. Den här fienden kan vi ju undvika. Camp. Sen drar vi oss uppåt mot staden. Frågan om vi går hit, kommer den fienden att gå ner hit då? All of the Empire soldiers took off in a big rush for Lord Luke's castle. Se om vi ska fightas mot den här Luke snart. Thank you.
Please promise me you will beat the Balformian army. Sniff. Likadant hus här. Där. Det var en ganska stor stad det här ändå. Vapenaffär. Kollar vad han har för något. Han har mat. Patrol pack. Ännu bättre mat. Här är någonting. Tiger Claw. Claymore har vi redan. Bastard Sword. Bastard Sword kanske vi ska ha. Inget mer här. Bastard Sword. Brian har redan sin Chaos Edge. Så han behöver inte en Bastard Sword. Däremot kan Ain ha en sån. Ain har en Claymore som gör 24, eller som har power 24. Kan byta ut den mot en Bastard Sword som har power 25.
kör vi på. Yes. Royce kan inte köpa något. Toby Cage kan inte köpa något. Arby. Alltså Arby använder vi inte. Vi väntar med honom. Han kan få nya klor. Chris. Inget spännande. Eris. Inget spännande. Han kan i och för sig få en mind repair. Samma med Aria. Mind repair. Jeda. Nej, ingenting där. Jeda kan få en mind repair. En till. Det kan vara bra för att Jeda kan ju flyga runt ganska smidigt. Om någon annan av våra gubbar får slut på magi så kan Jeda flyga fram och ge en sån här mind repair till den personen. Dan kan köpa en Battle Axe. Vi väntar med det. Shishi ska ha ett nytt svärd. Shishi ska ha en Bastard Sword. Rickard har en Byhander. Rickard ska få en... Vänta nu, använder vi Rickard? Rickard vilar. Vi väntar med det svärdet. Dora har redan en crossbow. Stinger har redan sin katapult. Stinger kan i och för sig få en patrol pack. Mind repair. Panolli använder vi inte. Okej, då går vi tillbaka till början igen. Då har alla våra aktiva gubbar vapen. Brian kan ta en... till mind repair. Ain kan ta en patrol pack. Good mind ration. Här är det lugnt, ingenting här. Toby. Patrol pack. Mind repair. Arby. Okej, Arby. Ska vi slösa pengar på vapen till honom? Kan ju hända att vi liksom tappar någon gubbe på vägen. Kan hända att Arby sticker. Vi vet inte när vi får möjlighet att köpa vapen nästa gång. Kostar en 1000 lapp. Så det är inte så jäkla dyrt. Men Shishi ska i alla fall ha
mind repair. Jag tror vi nöjer oss om. Vi köper inte vapen till de andra. Vi får lösa det om det blir aktuellt. En sak till. Det får vi göra i kampen, tror jag. Vi får sälja våra vapen också. Sälja det som vi inte behöver. Kollat än. Avkopplande stadsmusik här i alla fall. Genom hela stan. Vad fanns det här? I det här huset med den lilla ungen. Japp, då har vi kollat igenom hela. Jag funderar fortfarande på om vi ska uppgradera de vapnen som vi, till de gubbarna som vi inte använder. Någon slags robot, XV481. Camp. Mm.
Storage Store. Vi behöver ju inte en massa dubbla vapen här, ska vi se. Store whose item. Så. Store Claymore. Vi skulle gå in tillbaka och köpa vapen. Vad blir det då? Blir det ett svärd till Rickard? Yxa till... Precis, svärd, yxa. Blir inget mer. Svärd och yxa. Kosta 1500 eller något sånt. Vi har saveat ifall vi ställer till med något här nu. Tillbaka till affären. Byhander. Steel axe. Nu är vi redo. Ska se om det är en robot vi stöter på här borta. Eller vad det nu är för något. Robotar. Det här var lite oväntat faktiskt, att vi skulle stöta på robotar och maskiner. Their movements and plan your counterattack accordingly. Destroy these artificial soldiers. Vi ska helt enkelt mosa dem. Det är ju ett bra gäng här.
Och här vet vi inte vad de gör. Säg nu. Au. Ramedo. Jag gissar på att den där skjuter. Au. Ramedo. Au. Okej, han har tre olika typer. Sane. Den här är ju flygande. Det här är någon slags vanlig soldat antagligen. Och den här skjuter säkert. Ser ut som att han har kanoner på axlarna. Movement 10. 14. 8. Ska vi ta en position här kanske? Jag tror att vi kommer köra ganska avvaktande på denna. Vi låter väl hans flygande komma fram här först. Kanske kommer fram här nu. Nu kan... Jag tror att vi flyttar fram här. Jag tror att Royce flyttar fram hit och anfaller. Jag tror inte att de når fram riktigt där på kanterna. Jag kör på det. Vi fick bort en... Au. AU. Beep functions suspended. Här når vi väl inte. Nej. Se vad den gör också. Jag tror att de flyttar rakt ner. Den kommer behöva två turns till innan den är framme. Royce kommer kunna döda en till här nästa turn.
kan ju flytta fram någonting mer här också. Flytta fram Shishi. Brian. Sista där. Den gick fram. Han får flytta den. Vi springer fram dit, tror jag. Brian är stark. Brian mosar den här och kan ta emot slag från den andra. Se vad han hittar på. Ofarlig. Och då slår vi tillbaka. Går. Så ni fixar den på höger sidan här. Hopp och hit. Vanlig attack. Kommer de där uppifrån? Vi vet inte vad de här gör för något. Jag tror att det här är artilleri, alltså den kommer skjuta grejer på oss. Antagligen 2 eller 3 rutor framåt.
Bort med Zayn. Det här är fint, nu får vi bort alla hans smågubbar här. Först kan vi ta det lugnt och metodiskt för att få bort hans tunga gubbar. Ninjan kan få gå fram. Ninjan behöver lite experience. Så han slår ju inte bra mot vissa fiender. Nya skada. Okej, den har 3 i range. Hur stark är den? Laserkanon. 19 skada. Nu har han flyttat fram 3, det blir svårt då. De här två, man kan ju anfalla en utav de här. Men anfaller vi en så kommer den andra vara inom range, så den kan skjuta oss. Här är bara en ensam, den är ingen fara. Nej, det här är nog lugnt. Det är nog ganska lugnt. Hur långt går de? 8. Ska vi gå fram och anfalla här, tror jag. Vi vill helst få bort den innan de kommer. Vänta nu, han kan få göra sitt drag först. Han får göra sitt drag först, så vi vet. Bort med den här. Ner. Har vi någon vi behöver hela? Ja, det är Shishi här borta då. Vi avvaktar lite. Du kan flytta fram hit. Så. Ni når inte att göra någonting här, va? Vad har du för range? Så du når ju nästan. Du kan nå nästa turn. Han har gjort sina drag här. Vi kan alltså gå fram med Shishi, mosa en. Men det är lite riskabelt, för att då kommer han kommer kunna få anfalla med minst en utav dem då. Jag tänker hur vi ska göra.
tillbaka med Shishi kanske. Så, och så delar vi upp Shishi. Vill jag inte riktigt gå fram. Vi kanske måste. Geda borde tåla en attack. Vi går fram. Vanlig trident-attack. Mm, 23 skada. Vi får göra någonting med Dora, men Dora når inte fram. Dora tål också ganska mycket. Kan vi ställa Dora här? Så, våran turn. Tror att vänsterkanten är hyfsat lugn. Det är här vi måste börja göra något. Dora har Paralyze. Kan skjuta en paralyseringspil på någon utav dem. Shishi når fram hit. Kan inte anfalla. Du kan anfalla igen, men dödar troligtvis inte den. Du kan smyga upp hit. Inte. Du har en jäkla range, fast du är svag. Dora tål ganska mycket. Dora har mycket HP. Problemet är, om jag går fram, om jag anfaller här nu med den, då kommer han få in en attack på Geda. Då kan vi gå fram, mosa en utav dem, eller paralysera en utav dem. Och han kommer kunna flytta sin sista och anfalla Geda, och eventuellt döda Geda. Ska vi låta han göra första draget? Vi kanske bara ska dra oss tillbaka lite med någon. Och sen gå fram och attackera. Det tror jag vi gör. Kan vi göra någonting på vänstersidan?
struntar i höger just nu. Han får göra första draget där. Ein. Chargear upp hit. Moonslice. Exakt 60 skada. Den tålde 60, vi gjorde 60. Ja, vi får fortsätta. Vi får fortsätta. Det är det här som är lite lurigt i det här spelet. Man vet inte hur många vi får flytta. Vi vet inte exakt hur många vi får lov att flytta här nu på våran turn. Men det där var för att vi är många fler. Vi får flytta 2 eller 3 varje runda då. Eller något sånt. Eller så har det att göra med hur snabba våra gubbar är kanske. Ska Geda stå kvar och anfalla? Jag tror vi drar tillbaka Geda. Det är fortfarande våran turn. Nej, vi fegar lite. Shishi har full HP. Shishi kan vi skicka fram. Attack. Vi har en helare som kan hela upp Shishi lite grann, för han kommer säkert få lite stryk uppifrån. Nu har vi inget annat att bekymra oss om här, va? Ser inte ut som det. Shishi når fram till en utav dem sen. En skada. Våran turn. Då måste vi hela Dora. Risken är annars att han kommer fram och lyckas träffa Dora. Skjuter på Shishi, då är det lugnt. Eller?
tror att det är lugnt. Han kommer fortfarande kunna dra iväg ett skott på oss. Vi kan göra så här. Eris. Magic Remake. 3. Starkaste helningsmagin. Som helar alla våra gubbar. Kan gå fram. Wave impulse på den. Då är det lugnt. Tog vi oss ur den lilla knipan. Vi har stött på många nya fiender. Skelett, zombier, robotar. Jag hade inte riktigt räknat med att det skulle dyka upp robotar och maskiner i det här spelet. Det var lite oväntat. Man fick ju vissa indikationer på att det kanske skulle dyka upp något sånt eftersom vi fick en... Vi stötte ju på... Vad heter han? Stinger heter han, va? Han med bazookan. Förändring på vårt emblem. Så, då är vi inne i staden. Eller inne i borgen kanske det. Vad finns det något här? Om ens gubbar dör, permadör de eller får man tillbaka dem efter fighten? De dör, men när man är i kartbilden, översiktskartan, där kan man välja att kampa. Man slår läger. Och när man är i kampen så kan man välja att starta ett rescue mission. Då får man köra ett litet rescue mission. Och när man klarar det, då får man tillbaka sina döda gubbar. Och det går att rädda tillbaka gubbarna.
nackdelen med det är att när man kör ett rescue mission så tror jag att man drar på sig ondhetspoäng. Så att då dras ens emblem dras mot det onda hållet. Och då kan våra goda gubbar i laget bli ledsna. Vi vill helst undvika, eftersom vi är på den goda sidan nu, vi spelar så att vi är på den goda sidan, så vi vill undvika att köra rescue missions. Det är ett intressant system ändå, att man får köra rescue missions för att få tillbaka sina gubbar. Det har jag inte riktigt sett i andra spel. Luke must be in the castle spire. Liquidate the special guard and find his hiding place. Vad har han för någonting här? Bogenhill, det är bågskyttar eller armbågsskyttar. Reinsatt. Ken Trooper. Mage. Grandfix. Bogenhill, Gelt's Mage. Han har många magear. Har vi någon? Nu ska se, vad har vi för? Jag tror inte den här har vi aldrig använt. Uncurse. Vi har nog aldrig fått en curse på oss. Turn undead. Vad gjorde den här för någonting? Magic repair. Magic repair. Jag vet inte riktigt vad han gjorde. Okej, men vad är planen här då? Vad är planen här? Så på den här banan är det inte säkert att vi behöver döda allt. De sa att vi kunde döda hans special guard. Det räcker att vi dödar en av de här då. Vem kan det vara? Skillnad på dem.
pratade om den här staircasen också, men jag tror inte att det räcker att vi flyttar en gubbe hit, va? Jag tror inte att vi vinner då. Så döda allting, eller döda rätt gubbe. Döda hans special guard, så kanske vi vinner. Alltså det kan ju vara vem som helst. Vad är bäst? Vad är bäst här förresten? Ska vi ta en position i ena hörnet? Känns som att vem som helst av dem där kan vara hans special guard. Vi vet inte vem. Majorna står kvar. Hallå, snaskad. Ser liksom inget annat på dem heller. Det blev en väldigt lång stream igår. Det stämmer. Fastna i brobyggandet. Jag tror jag satt i 3 timmar med den bron som vi höll på med i slutet. Så det var säkert den bron du såg att vi höll på med när du stack. Men vi klarade den till slut. Jag la upp en highlight på den. Det finns en highlight här nere. I flödet under streamen. Det blev en väldigt intressant bro. Nej, ingen ballong. Det var en bro med massa hydraulik fram och tillbaka. Och en gunga, eller en hiss som vi lyfte bort en bil med. Jag la upp en highlight på den. Du får kolla på den. Den är helt galen, den bron. Men jag funderar... Vem kan vara hans special guard? Kan vara vem som helst. Vem? Någon av Ken Troopers kanske? Smet tillbaka.
Kan det vara så att hans special guard är någon av dem som håller sig undan lite grann? De här två som trycker på framåt, de är ju troligtvis inte hans special guard. Det känns ju mer logiskt att det är någon av dem som håller sig kvar här uppe. Eller så syftar de på, det kan vara så att de syftar på att hela det här gänget är hans guard, alltså hans guardgrupp. Kommer vi behöva döda de här som springer fram här. Vänta på att den kommer fram, eller? Får nog göra det. Så. Vi mosar den här. Har jag en Kentrooper uppe i hörnet också? Är det så lurigt att det är den? Är det han som är hans special guard?
kan skicka iväg våran flygare och scouta lite. Vi kanske kan lyckas ta oss runt med flygaren på något sätt. Vi kan inte flyga över de här. Ska vi trycka på framåt och plocka de två? Jag vet. Haha, hej alla glada. Här har ni mig. Bort med en bogenhill. Att den här Ken Troopern är hans special guard. Men vi dör den. Så, och så får Shishi gå fram. Deadly Fangs. Vem ska vi gå på härnäst? Kan vara så att vi ska döda alla, men det kan även vara så att en av de här gubbarna är den vi ska döda. Och att vi vinner då. Vem som helst. Vi får trycka på framåt, tror jag.
Han flyttar fram. Kan vi dra två skott på honom? Ja, tack. Eftersom man flyttar fram den här så är det här är säkert fel gubbe också. En 40 HP kvar. Kan skjuta när det blir våran turn. Så, och så skjuter vi. Kan det vara den andra bågskytten som är hans guard? Vi smyger upp här borta. Även var någon av majorna uppe till vänster. Kan vi gå fram? Finns en liten risk att de här blir sura då och springer åt höger. Vi väntar. Vi låter honom göra första draget. Det brukar vara en bra idé. Otur. En HP kvar. Nu kan vi... Alltså jag tror vi flyttar upp.
Nej, det kan vi inte. Vi kan inte gå förbi här. Jobbigt. Känns onödigt att använda en specialattack till att göra en skada där också. Nej, ni får stå här. Ni får stå på det sättet. Skumma att de bara står där. Är det någon av de här som är special guard? Kan vara så. Nu mosar vi de här två. Stinger dodger. Släng lite shurikens på den. Kan det vara så att han flyttar ner sina magiker sen? Och ställer till med stor oreda. Får se.
Vi kan gå fram och hugga här. Fast det är riskabelt. Om vi dödar en så kommer den andra magiken att skjuta på oss. Om vi inte lyckas döda en så kommer båda magikerna skjuta. Vi får vänta tills någon av dem flyttar sig. Kommer de. Tjoho! Har ett motmedel mot det här. Eller vi kan göra två grejer. Ja. Vi kan använda en av våra starkaste helningsmagier för att försöka hela alla våra gubbar. Kommer säkert den flytta fram sen. Och göra samma grej. Men då har han flyttat båda sina magiker. Då kan vi kötta på. Aria har 44 magi. Du har 59. Magic Remake. 3. Kör. Vi ska se vad han hittar på nu då. Gör han samma grej med den andra magiken? Jajamän. Jäkla bombardemang. Han kan fortfarande göra någonting farligt med sin fix där. Så att jag tror att vi måste hela. Vi måste göra samma sak med Eris nu.
Men då har vi använt våra två starkaste helningsmagier. Vi har inte råd att använda allt mer. Om vi inte boostar upp med mind potions. Det kan vi göra i värsta fall. På. Alla de här har rört sig. Jag börjar mer och mer tro att det är de här två som är Special Guard. Så jag tror, får vi bort detta så ska vi försöka hålla, vi får försöka hålla den vid liv eller någonting vid liv här, och så dödar vi de här först. Det finns även en chans att det är den här fixen som är hans Special Guard. Det finns även en chans att ingen av dem är det. Se, hur gör vi här? Sidekick på den. Vi testar det. Vi tar bort den. Vi ska försöka kasta Paralyze på en av de här kvarvarande magikerna istället. Fixen var inte hans Special Guard då. Inget kvar här borta. Då har vi Dora kvar här. Vi mosar en av de här nu. Så, nu ska vi försöka ta bort de här på något sätt. Dora springer upp hit. Sätter en Paralyze på den här. Nu är planen att döda de två längst upp till vänster först, ifall någon av de här är en specialkaraktär. Nej, inte anfalla. Just det.
Nu har vi tagit trappan, så nu vet vi att det är ingen trigger heller. Så att vi inte når där. Jag vill helst skicka fram Brian hit, för Brian tål mycket. Han får bara våran köttmur. Paralyzed fortfarande, bra. Shishi tål ganska mycket också, så vi kan försöka få fram Shishi. Paralyzed. Är det läge? Vill helst få in en attack också. Vi ställer oss här. Vi ser vad som händer om vi ställer oss här. No longer paralyzed. Då måste vi sätta en... Vi väntar till sista... Sista rundan där. Med Shishi dit någonstans. Upp med dig. Paralyze. Kontroll. Lite tag till. Så, nu är det våran turn. Alltså, du når inte... Planen var att Shishi skulle nå den magen sen. Ja, vi gör så här. Brian. Hoff, ut. Wave Impulse, nej! More MP. Brian måste ha mer magi. Okej, Aria springer upp hit. Använder en Mind Repair på Brian. Nej, det här... Ja. Jag
tråkiga nu är att hans mage kommer att få göra sin turn. Okej, han anföll uppåt. Fasen också. Vi tappar Shishi. Det var en taktisk miss. Vi måste göra en rescue mission sen. Vi måste göra en rescue mission för att få tillbaka Shishi. Nu kan Brian gå på. Brian kan gå hit, anfalla uppåt, ta stryk från Majen och förhoppningsvis överleva. Vi provar. Det är över 60 skada på Shishi. Undrar hur mycket den gör på Brian. Det är fortfarande våran tur. Men vi gör väl inget mer här. Defend. Om den här gör 69 skada så har vi förlorat fighten. Ja, han tålde den. Och vi kommer ju få anfalla först på den här magen sen. Så, anfall. Har vi tur nu så vinner vi fighten här. Gjorde vi inte. Så antingen så måste man döda allt på den här banan. Eller så har vi en sån maximal otur att den här magen är den speciella karaktären. Jag har inte så mycket val nu. Bara att anfalla. Där vann vi. Men vi gjorde någon taktisk miss i slutet där. Tappade Shishi. Thank you.
Ja. Okej, det här är bra. Det här väger upp. Det här väger upp att vi tappade Shishi. Vi blev Valkyria. Det här är ett. Det här är tredje. Det här är ett ännu godare än blev. Viper är neutral. Eagle är första goda. Griffin är andra goda. Valkyrie är tredje goda. Så nu är vi på väg att bli riktigt goda här. That means only one enemy remains, and he is hiding in the top of this castle, right? Lord Luke of the Balformian Empire. Och om jag förstår det rätt så är Luke släkt med en av dem som är i vårat party här nu. Jag tror att Lord Luke är Roys pappa. Just det. No, father. Ja, nu blir det en fight här. Eller vad som händer. Thank you.
Just a shell of a man. Hallå, snutteliten. Fight. Jag tror att det blir en liten cutscene här bara. Eller? Feel the breath of my ultimate blade. Aura blade. Den där gjorde inte mycket skada. Aura Blade. Fanns det inte en Aura Blade i... Sad Music. This time. Jag tror att vi är klara med det här kapitlet. Brian suffered a severe wound on his left arm. Kapitel. Area 8. Red Mirage. Och vad händer där? Våran koalition växer. Thank you.
special prize among these included a mobile bombardment weapon, codenamed Laser Eye. Vore fint om vi kan använda den. A mobile bombardment weapon. Får vi vårt nästa uppdrag då. Retrieve the Odin pupil. Primary component that focuses the laser eyes beam. The Odin pupil. Det är väl någon ädelsten eller någonting då. Odins pupil. Undrar om vi ska fightas utan Brian nu då. Tills han mår bättre. Proceed to the Geese Forest. Search for a temple. Nordost. Och i skogen lurkar en ancient monster. Den här kartan ut då. Crosspoint. Verkar som vi kan välja vart vi ska gå. Liberation Army. Dit ska vi säkert gå. Fylla på med nya vapen kanske. Animals Claw. Skogen. Templet. Vad har vi här borta? Terra Plateau. Här har vi någon skum. Magenta, Westgate, Dianas Hill, Town of Diana. Hill of Monza. Nu ska vi se, Brian vilar. Vi tappade Shishi.
Nej, vänta. Har vi tillbaka 2020? Det var skumt. Någonting skumt hände. Vi tappade Shishi innan vi kom fram till cutscenen med den här kungen Luke. På något sätt så fick vi tillbaka Shishi. Ja, det är bara att tacka och ta emot. För i normala fall så hade vi varit tvungna att göra ett rescue mission nu. För att få tillbaka Shishi. Vem ska vi ta med istället för Brian nu då? Vem ska få hoppa in? Jag tror Rickard får hoppa in. Han har en stark eldattack. Han kan vara användbar. Göra en rescue, vad fasen. Fast det behöver vi inte göra. Vi har ingen som... Vi kollar igen. Vi tappade ingen annan gubbe, va? Ain, Royce, Toby. Vår helare, Eris, Aria. Flygaren, Yeda. Shishi tappade vi då. Rickard. Dora. Stinger. Ja, då har vi fullt team förutom Brian nu då. Det här blir ett bra ställe att runda av på. Nytt kapitel. Så börjar vi med detta. Med nästa kapitel imorgon. Ska se om vi kan hitta Odins pupill. Och få igång det där laser... Laserögat kallar de det, va? Laser eye. Hoppar över hit. Och så uppdaterar vi statsen. Vad är vi uppe i? Vi har spelat ungefär 3 timmar idag. Så vi lägger till 26, 27, 28, 29. Och det här är intressant. 947, 48, 49, 50. Vi har nått upp till 950 timmar. Nedräkning till de sista... Nedräkning de sista 50 timmarna nu då. Tills vi når 1000. Och gissningen på hur långt det här spelet är har jag skrivit 42 timmar. Så att vi börjar ju ändå närma oss den sista tredjedelen av spelet kanske. Så, då är det uppdaterat. Vi tar och rundar av. Eventuellt så kör jag lite brobygge ikväll. Vi får se. Så ni får ha en riktigt god dag. Så ses vi nästa gång. Ha det gott!
Mm.